texten frätskador syns. När du äter eller dricker startar en syraattack på tänderna. Sura produkter som läsk, juice och energidryck gör att syraattacken förstärks. Även många frukter har den här effekten. Kiwi, apelsin, äpple och citron syns i bild. Därefter syns en sallad och dressing. Tänk på att många drycker och dressingar innehåller citron och vinäger. Om du ofta äter eller dricker sura produkter kan tänderna ändra färg, bli genomskinliga och du kan få ilningar. De blir svaga och då kan delar av tänderna skadas. Men du kan förebygga skadorna. Vi ser texten stärk dina tänder. Borsta tänderna, men vänta minst en halvtimme efter att du har ätit och använd en mjuk tandborste. Använd en tandkräm med fluor som stärker tänderna. Drick mjölk och ät ost. Det minskar syraattacken. Men du kan även skölja med vatten efter maten.